Då ska det handla om parenteser. Det är sånne, hvis du har glömt det. Och där har jag nog ofta i bruk när jag skriver och med text. Men vad betyder parenteser när vi brukar det i matte? Det ska vi se närmare på nu. Vi börjar med ett enkelt räknestycke här. 4 gånger 2 plus 5. Jag har inte börjat med några parenteser ändå, men jag ska visa lite vad det betyder. Hvis jag räknar ut detta vanligt nu, då känner vi från reglerna om räkneräckefölje att gånging ska göras för plus. Så detta blir 4 gånger 2, det är 8. Och så plus 5 efterpå, 13. Men vad hvis vi brukar en parentes här runt dessa, runt 2 plus 5, vad sker då? Ja, då har vi en regel som säger, det kan hända att ni huskar från när vi höll på med räknerekkefölje, nämligen räkna ut parenteserna först. Så, räkna ut parenteser först. Och då ser vi, ska vi ta 2 plus 5 först här. Det är då 4 gånger 7. Och det är nog 28. Så det blir något helt annat än 13. Så då ser vi vad forskel en parentes ger i ett räknestycke. Och så då. Vad när vi ska göra det här med bokstaver? Så här har vi ett räknestycke som liknar väldigt på detta här uppe. 4 gånger. Men istället för 2 plus 5 så är A plus B. När vi hade tal så var det bara att räkna 2 plus 5 först. För det och ska räkna ut parenteser först i följande regeln. Men A plus B som man känner till, det blir bara A plus B. Och kan inte räkna det samman till något annat än A plus B. Så vad då? Ja, då ska vi multiplicera gånger detta fyrtalet här med både A och B. Så först ska fyrtalet, jag skriver pil här för att visa. Först ska det gångas med A där. Och så därefter med B där. Så då skriver vi upp på nästa linje här. 4 gånger A. Och nu kommer det viktiga. Det är plus här. Alla talar är positiva förlöpig. Då ska också fyrtalet gångas med B här. Så då blir det 4 gånger B. På den här måten. Och så kan du skriva bara 4a då, utan gångtecken emellan, plus 4b. Och det är svaret här. Så det är rätt och slett regeln när du ska multiplicera med en parentes. Och gånger först med det ena och så med det andra. Och hvis det står mer än 2 ledd in i parentesen så må du gånga med kvart enkelt av det. Alla sammen. Vidare så ser vi här ett exempel. 3a minus en hel parentes där det står 5b plus a inne. Principen här är akkurat detsamma om det är minus en parentes eller gånger en parentes. Och det är att hela parentesen ska behandlas på samma måte. Alla ledda, allt inne i parentesen ska få akkurat samma behandling. Här uppe så ska 4 gångas med allt in i samma parentesen. Här ska vi ta minus allt in i samma parentesen. Så då blir det först minus den här första där. 5b. Och därefter blir det också minus plus a. För plus a det är det andra ledet där. Då blir det minus. Och så skriver vi upp den där plus a, så. Nu markerar jag med röd färg detta minustecknet här. Och visar att den skriver pilen ner till bägge dessa två där. För att visa att när det är minus framför en parentes så betyder det att du ska ta minus allt in i parentesen. Då blir detta här
3a minus 5b, jeg kan godt skrive opp at, og så er det minus pluss a, det er det samme som minus a. Og da må jeg skubbe litt opp her. Og da har oss, som man ser, nå bare bytter jeg plass på disse to der, ledda der, og da ser oss oss for 2a minus 5b. Det blir svaret til slutt her. Sånn. Så for å gjenta veldig kjapt, er det minus framfor en parentes, og skal ta vekk den, eller løse opp, som det heter på fint, løse opp parentesen, så må vi ta minus alt inn i parentesen. Slik. Og prinsippet er akkurat det samme når det gjelder gang. Så uansett hva skal gjøre med en parentes, så gjelder det samme prinsippet, enten det er pluss eller minus eller gang og dele. Det var det så langt.